Erik, hjertelig velkommen til FC København. Hvad er baggrunden for, at du har valgt, at det her, din karriere skal fortsætte? Tak så mycket, først og fremmest. Nej, det känns som en klubb som har höga ambitioner om att spela bra i inhemska ligan och ute i Europa. Och det, jag tror det är ett bra steg för mig. Och hvorfor er det riktige skridt i din karriere netop nu? För det känns som att vi har någonting på gång här i Köpenhamn. Ska se till att vinna ligan här i år och spela i Europa nästa år. Du är lige fyldt 27, du är svensk landslagsspelare, du har spelat Champions League med Malmö, senest har du spelat i Belgien. Vad kan du fortælle om dig selv, som fansen ikke ved? Som fotbollsspelare eller så utanför fotbollen? Ja, båda. Nej, men som fotbollsspelare är jag väl en lugn och trygg mittback med bra passningsfot och stark i luftrummet. Förhoppningsvis ska jag väl kunna göra några mål framåt också. Och som personligt? Som person är jag mycket intresserad av musik utanför. Inte spela utan lyssna. Jag umgås mycket med musiker utanför. Så, om ni har några tips på bra konserter och sånt här i Köpenhamn så tar jag gärna emot det. Och du kommer såklart med en viss mängd erfaring. Vad är det för en erfaring du kan bidra till hållet här? Ja, men absolut, jag har spelat på landslagsnivå och ute i Europa. Så jag kommer hit och ska bidra på mitt sätt. Och försöka göra så att den här klubben får mycket framgång framöver. Om du själv ska säga det, vad är dina största styrkor? Mina största styrkor är nog passningsspel tror jag och fysisk närkamp. Du kan så också se fram till en del svenska lagkompisar här. Hur blir det? Ja, absolut. Jag känner alla sedan innan så det är mycket bra människor så det ser jag fram emot att få umgås med dagligen. Och du har selvfølgelig också boet lige over på den andra sidan av Øresundsbroen. Vad kender du till FC København och byn København på forhånd? Köpenhamn som stad har jag varit här mycket. Jag älskar Köpenhamn. Det är en av mina favoritstäder i världen faktiskt. Jag älskar livet och pulsen som finns här. Och utbudet på restauranger och liknande är mycket bra här. Så jag trivs väldigt bra i Köpenhamn. Och mycket vänner som bor här också. Så det känns väldigt bra. Och FCK som klubb? En klubb med en fin historia, mycket, mycket titlar och spelat ut i Europa en del, så det ska vi fortsätta med. Du spelade ju här inne i Telia Parken i november, där du var med till att besegra Danmark i de här playoff-kampen till EM. Hvordan blir det att få stadion här som ny hjemmebane? Jag vet inte om det är tidigt att säga att man har bra minnen från parken, men jag hoppas jag gör mycket mer fina minnen här i parken och det är en fin arena. Hvad glæder du dig allermest til? Hvad ser du mest frem til? Jeg får bare træne op. Velkommen til.